Bra rus bra från Åby. Och där har vi 1-0 direkt. Ja, retur på upp. Borde väl ha ett frislag med sig. Han behåller bollen. Men bra hemjobba nummer 10, Filip Lindqvist där. Och där, oh, vilka... bra räddning av Tervonen istället. Och där har vi mål. Lindqvist. Oj, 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 rakt upp i nättaket. Fransson lyft mot Rudell. Oj, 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 ja, vilket. Ja, det var tjusigt. Ja, det var mycket snyggt. Nu skjuter Gunnarsson. Och, och där mål. Sitter den. 4-2. Ja, kliver på igen. Skicka, åh, oh, vilken pass. Mycket snygg pass. Och där, oj, sitter den. Oj, vad tjusigt. Flodström fram till Eriksson. Ja, där räknar inte Åby-spelarna in. Blev han helt ren? Ja. Gunnarsson rakt upp i taket. Så han kommit in från sin utvisning. Men sådana friläge de lägen inte. Man söker hörna där. Ja. Men, och Fransson lyckas få in det skottet i botten. Man kan göra mål också. Fast... Söderström ut till Engström. Ja, det är inte långt borta. Fallin. Nu är det trångt. Mm. Ja, det löste han skickligt. Fransson på skott. Oh, stolpe. Lång på Fransson mot Tervonen. Jag trodde han räddade den, men det är Fransson får in bollen. Ett bra. Löfstedt. Kommer lyft. Bra lyft. Bra, ja, Tervonen räddning. Ja, mycket bra. Bra spelat av Fransson till Ek. Helt fri nästan. Och bra räddning av Bergström. Oj. Ja, det var mycket.